Hejsan! Hejsan! Ja, som vi brukar säga, en ny plats. Ja, ny dag, ny plats. Ny dag, ny plats, ja. Eller det vill säga, vi har varit här ett par dagar redan. Ja. Efter oktoberfesten så åkte vi till Skedastrand som det heter här, ställplatsen. Vi har väl känt nu på den här lilla turnén att det är skönt att stå med ström. Då, i och med att jag jobbar så kan vi stå lite längre. Eller åtminstone, vi har inte gjort det kanske så ofta, men då kan vi välja att stå lite längre. Det är lite mera lugn än att hålla på och fricampa. Ja. Så då hittade vi på den här platsen som hade tömning och fyllning också som vi behövde efter Four Hearts där som inte har den servicen. Precis, toa och dusch. Toa och dusch finns det här med. Ja, fantastiskt. Jag gillar såna här platser. Det är enkelt men väldigt bra. Ja. Nu står vi vid entrén här och tänkte att vi ska ut på en promenad och Per var ute redan igår en liten sväng och har sett att det finns ställplatser över en ganska stor yta här. Så... Jag får säga det här är, tycker jag, en helt suveränt välordnad liten ställplats. Det är så många bilar man kan få in här. Det är 3, 6, 8, 10. Sen finns det ställplatser jag ska visa längre bort här mot sjön. Det finns ett litet hus där det finns en glasskiosk på somrarna. Ja. Det finns en bokhylla där man kan byta böcker eller lämna böcker om man behöver lasta av lite. Ja, kassaskåp. Det finns lite turistinformation. Har du trakterna här? Ja. Och här finns det information om hur man betalar. Paypal och Swish. Eller kuvert. Och det finns dricksvatten här. Och här gillar de här små detaljerna. Det finns någonting att hänga upp titeln på. Ja, då har man tänkt till lite tycker jag. Jag gillar sånt. Ja. Ja. Här nere har vi servicehuset. Här har man någonting intressant. Förutom att det är 2 stycken toaletter så har vi någonting som heter naturdusch. Och naturduschen det är ju som det låter en dusch i det fria. Och här kan man använda vikingsoppa, en sten, en plogbild har man att hänga handduken på. Det är väldigt fyndigt gjort det här. Men vill man inte stå och duscha i naturen så går det bra att använda den här duschen då. Det ser ju väldigt bra ut. Vi har även utedisk. Snyggt och fint. Och på väg ner här mot sjön kan man säga. Eller den andra lilla ställplatsen så här har vi gråvatten. Tömning. Och här kan man tömma toan. Då finns det vatten att skölja med. Helt i sin ordning. Här kan man tro att det är ett vanligt dass. Helt ute så, men det är det inte. Lyckan lyser i vår vrå när frid och kärlek råda få. Vilken fin liten stuga. Till och med en paxfläkt. Ja. Och kaklat golv. Vad mer kan man önska sig? Panel på väggarna. Här har vi två ställplatser. Och så har vi 2 här och så har vi 2 där, 4. Vi har flera här, vi kan titta. Och den här
delen då heter Unter den Linden. Och då förmodar jag att det här är en lind. Kul! Vatten finns här. Och här är det ställplatser utan el som jag kan se. Ja. Oj, här har vi ändå flera ställplatser. Med vatten och med el. Och här får det plats många fler. 5 uttag. Och där borta har vi en till med 3. Alltså 8 eluttag. Nu börjar vi få lite bättre utsikt över sjön Furen som den heter. Man kan se lite ana den från våra platser också. Ja, det är filma tillbaka, så. en liten glimt har man. Våran bil ser man inte så bra, men man kanske ser den vita husbilen där borta. Vi står mitt emot den. Ja, det var en fin liten runda i lövskogen. Ja. Även om det mesta löven låg på marken just nu. Ekskog verkar det vara. Väldigt mycket ek, ja. Alltså jag är imponerad av den här ställplatsen. Vilken möda de lagt och dragit el ända ut här i skogen och dragit vatten hit ända till skogen. Så att det, ja. Det finns, toaletterna och sånt har väl lite tyngdpunkt i början där. Men annars så finns det el och vatten ganska nära de flesta platserna. Det är perfekt för husbilar. Ja, vi stannar nog en natt till. Det gör vi. Ja. Vi jobbar på lite. Ja, jag har ju kommit igång med 2 lite löpande uppdrag nu. Så att det är kul att få gjort någonting. Känna att man lär sig och kommer igång riktigt. Det är många som har frågat vad det är jag jobbar med. Och jag jobbar med transkribering och översättning. Jag översätter till norska och svenska från norska och svenska och engelska kan man säga. Och transkribering, det handlar om att göra text av ljud. Man skriver ner vad folk säger på det språket de pratar som oftast. Yep. Och det är uppdragen jag har, eller jag gör det delvis i egen firma och delvis som anställd. Och allt jag jobbar med är jätteflexibelt. Jag kan välja att jobba mer i perioder och mindre i perioder och jag kan välja exakt när och vart jag vill jobba. Det är väl perfekt. Det passar perfekt med det här livet, så det har vi landat bra tycker jag. Ja. Men nu ska jag försöka komma igång lite bättre. Jag har ju pysslat lite med det, men nu ska jag försöka öka lite och skaffa en lite mera bas och hämta jobb ifrån. Precis. Så då var det skönt att sitta still här ett par dagar och pyssla med lite sånt som behövs göras kring det. Men imorgon åker vi vidare. Det gör vi. Vi har några missions, vi måste tvätta bilen. Ja, den ser helt för jävlig ut. Ja, vi måste spola av den. Ja, och vi har en tom gasflaska och lite så. Så imorgon åker vi lite norrut. Ja, riktning Utlandet.
Benny, Benny. vi återkommer. Ja, vad tycker du? Brummar den mer än den låter? Nej, du. Här är det sug. Nej, den här är bra. Ja, Riktigt bra. den fastnar i mattan för den suger så bra, eller hur? Ja, och nu kör jag på lägsta kapaciteten. Så det går inte att köra högre. Ja, den har 3. 3 lägen då. Jag vet inte om man ska köra på 3. Då går du ut och trycka. Nu sitter han fast. Ja. Ja, bra. Än så länge ett bra köp, men vi har bara använt den 3-4 gånger. Ja, men den är bra. Angående dammsugaren där också så ser vi att den tar upp väldigt mycket mer damm. Alltså den verkar som den rensar mattan mycket bättre än den där gamla gjorde. Och den suger ju absolut upp alla stenar och alla lösa partiklar och sånt där. Varav den gamla, den tog mera sån här bös kan man säga. Sån här mellanstorlek som inte var så tungt. Det tog han. Ja. Men stenar och sånt där släppte han direkt när man släppte på suget. Om inte det hade kommit in i behållaren då. Vilket inte var så ofta. Så var det. Ursäkta, jag håller på att torka lite disk här. Ja, han har gått vidare. Det är jag som har diskat så vi delar på det faktiskt. Ja, snart klara med alla sysslor här innan vi kan åka vidare från Skeda strand. Vilket rekommenderas. De stänger väl snart, men nästa år ska ni hitta ett fint ställe så är det här ett riktigt fint ställe. De har öppet över helgen som kommer. Idag är det onsdag tror jag. Ja, de har öppet 6-7 november i år. Kolla på hemsidan för det verkar som att de skjuter lite på det beroende på hur temperaturen ser ut. De är lite flexibla. Ja. Vi har i alla fall haft det jättefint här och det har varit mysigt att gå ut och ströva lite här och vi har fått gjort massa jobb. Ja, det har stått jättefint. Ja. Så nu är det återigen en dag med massa sysslor, saker som måste fixas när vi ska flytta oss. Ja. Först så ska vi och tömma och fylla och göra oss helt klara här. Sen ska vi fylla lite gasol. Ja, vi tänkte åka till Ljungby, det är flera som har nämnt det. Ja. Och vi har även googlat och sett att det finns en sån här självtvätt i Ljungby. Ja. Husbilen är mera brun än grön nu för tiden. tiden. Den behöver spolas av verkligen. Ja. Och sen har vi lite spännande grejer på gång ikväll. Det ska bli roligt, tror vi. Ja. Det blir helt säkert jättetrevligt. Vi återkommer om det. Det återkommer vi till när vi kommer dit. Så ni får väl hänga med på lite ärenden idag. Ja. Så... Han står här och liksom skryter av sina skills som husfar eller vad är det? Nej. Det är så att jag jobbar ju och så att det är han som får sköta det här dagliga driften. Hon smiter undan där på något vis. Jag vet inte hur man har gått till. Nej då. Det är teamwork. Absolut. Ja. Ja, vi är färdigt så syns vi lite senare idag. Vi fylla gasol här i Ljungby. Den här gasolmacken ligger ju väldigt enkelt till. Man kör in här och så tar man ut flaskan och så kommer de och fyller. B11 333 kronor står det. Ja, välkommen. Ja, då var det dags att få bort lite skit. Vi är vid Ljungbytvätten. Nu blir det så fint, så fint. Det är en nattvandring. Nu är det nattvandring. Hopp. Ny dag, ny stad. Ja, nu är vi i Alingsås. Ja, vi åkte hit för att det finns en ljusfestival här som är öppet den 6 november. Så ni kommer ju inte hinna besöka den i år om ni ser filmen. Men kanske kan man tips till nästa år i så fall om ni inte har varit här än. Vi har hört... Och för att se ljusfestival så måste man ut på kvällen. Precis. Och nu är det kvällar. Ja.
Vi har hört mycket bra om den ljusfestivalen i flera år och äntligen så hade vi möjlighet att vara här inom öppettiderna då. Så nu, vi bor på ställplatsen vid Savannen, eller parkeringen. Det var väldigt tydliga där på att det inte är en ställplats. Man får parkera och övernatta, men nu är det någon som ska fotografera någonting. Så vi har parkerat där och därifrån och in till startpunkten för den här 3 kilometer slingan då, som är själva ljus i Alingsås, eller ljus på Alingsås eller vad den heter. Så är det ungefär 10-15 minuter att gå. Vi är strax framme vid starten. Ja. Men vi har ju redan hunnit ha lite trevligt här i stan. Ja, vad trevligt besök har vi haft. Precis. Patrik från Arnstrands husbilsresor har varit och hälsat på oss. Med en liten komma fram öl också. Ja, det tackar vi för. Ja, verkligen. Ja. Men den spar vi till en gång vi inte ska ut på långpromenad. Ja. Kändes inte lämpligt att fylla på tanken allt för mycket just nu. Men det ser vi fram emot att smaka på. Ja, vi knallar på, så återkommer vi när vi ser några installationer. Ja, nu är vi framme vid Åmanska parken där det hela börjar. Se första installationen här framför oss. Det finns appar som kan guida en, det finns guidade turer. Och det ska finnas någon sorts belysning som visar vägen också. Ska vi skriva Reiselinda? Jag parar ihop växter med uppvaktande insekter så att blommor och träd pollineras, bär frukt och förökar sig. Har vi gjort hela rundan? Ja, baklänges blev det. Ja, det har varit baklänges. Vi hittade på den sista först och det var den första sist. Det var någon som pekade oss åt fel håll faktiskt. Ja, det var det. Men det gick bra. Det gick bra. Det var mycket fint. Men blandat kan jag säga. Ja, men det roligaste var pixlarna i början där. Ja. Där fick vi till det. Vi fick till det riktigt där. Ja. Vi fick jaga bort några och be dem vänta lite, men
Vi fick till det till slut. Det gjorde vi. Ja. Kanske skulle kommit mitt i natten istället. Nu går vi tillbaka till startpunkten, ser om vi kan få oss något i magen och sen går vi tillbaka till husbilen. Ja, det gör vi. Jaha, här har vi sovit i natt efter våran runda på ljusfestivalen igår. Ljus i Alingsås. Savannen, ställplats. Säkert många som har varit här. Eller vill säga, det är ingen ställplats längre, det är en parkering. Man får inte ens ta ner stödbenen. Men man får parkera och man får sova i sin bil, står det. Ligger granne med en stor bilparkering där borta. Ett par stycken som har rest redan, men det verkar vara ganska lugnt på den här årstiden. Och nu åker vi vidare också. Det räcker med en natt. Alingsås verkar jättemysigt, det lilla som man ser i mörkret när man är ute och sådär, men vi hinner, det är så tokigt att säga, men det blir inte av att vi går in och tittar i dagsljus också den här gången. Får vi anledning att komma tillbaka hit också. God morgon! I natt har vi sovit på ställplatsen i Henån på Orust. En stor grusyta här i hamnen. Inga speciellt uppmärkta platser, utan man uppmanas att ställa sig med bra avstånd till andra husbilar. Det verkar vara en yta till här på andra sidan. Den lilla stängslet där. Där borta är tömning och fyllning. Och i byggnaderna här borta finns servicehus och betalningsautomat. Jag ska gå dit och titta lite närmare nu. Jag har inte varit inne i servicehuset än. Det går en liten bro över här borta och sen ska man följa en blå linje för att inte gå i vägen för de som jobbar i hamnen här då. Det var en del buller igår. De håller på att ta upp båtar och säkert tvättar av dem och sånt där. Högtryck som låter lite. Så man är känslig för sånt så kanske inte det är rätt ställe på den här årstiden. Men för oss var det inget större problem. Här är lilla bron i alla fall. Som det står parkerat inom markerat område, och det är hela den här ytan. Och håll avstånd till grannen, står det. Man kan betala med kort eller swish. Och det kostar 190 kronor inkluderat el. Och toa och dusch och sånt i servicehus här då. Jag går bort och kollar. Jag ser ni den lilla bron som sagt. Och här hör ni bullret och ser den blå linjen. Jättefräscht här inne på servicehuset. Finns 3 toaletter, 2 duschar. Sen finns det tvättmaskin och torktumlare här borta också. Det står ingenting om att det kostar något extra. Det är bra för oss som bor i husbilen, fast vi kommer inte använda dem idag. Jättefint och fräscht. Nu är det inte så många gäster där heller, så det är kanske inte så svårt att hålla rent. Man ska gå ut och visa betalautomaten också. Där borta på hörnan så har vi servicehuset. Här har vi hamnkontor med lite butik. Och här är betalautomaten på ställplatsen. Och vi har en ICA inom synhåll, och vi såg även en Willys lite längre bort där när vi körde hit. Det såg även ut som det var ett litet torg där borta med lite små butiker och restauranger. Men det blir bara den ena natten här. Planen var egentligen att, nu är det fredag idag. Då är det fredag. På söndag så skulle egentligen min mamma och syrra med barn komma till Trollhättan och träffa oss. Just det. Men så blev det inte. Nej. Så nu åker vi dit istället.
Ja, i och med att våran avresa från Sverige blev skjuten på. Ja, vi väntar fortfarande på våran larminstallation och den blir den 22. Ja, Så vi har några dagar på oss innan det är dags att lämna in bilen för larminstallation. precis. Och då, Då passar vi på. ja. Härifrån är det bara 3-4 timmar att åka hem till dem då. Ja, Och då var det bättre att vi åker dit, stannar några dagar och får lite mera kvalitetstid än att de stressar hit för Ja. en hotellnatt och lite kort möte när vi ändå fick bättre tid då. det verkar ju lite vettigare. Ja, tycker jag. kan vi stå gratis hos mamma och tvätta lite tvätt och sånt också. Ja. Ja. Ja, nej, så att vi åker faktiskt till Norge nu. Ja, Utomlands i alla fall så blir det utomlands. kan man säga. Ja, en liten kortis Ja. till grannlandet. Ja. Men vi hade hört att det här stället har öppet och service nu även på vintern. Så vi tänkte att vi åker förbi här och står en natt på vägen. För vi vill inte åka hela sträckan i ett svep. Så då tänkte vi att vi skulle kolla in den här ställplatsen på väg till Norge. Så kanske vi åker tillbaka hit när vi kommer tillbaka till Sverige igen. Kanske. Vi åker tillbaka hit. Förmodligen. Ja. För vi behöver nog stå still några dagar och jobba då. Vi blir ju inte i 3 veckor i Norge direkt. Nej, det blir vi inte. Men det här är en idealisk plats att stanna på. Och sen är det ju bara att swisha över till Lindome sen då kanske. Ja, det är inte så långt neråt Nej, dit. det är det inte. Så ja, nu åker vi utomlands. Det gör vi. Så då tackar vi väl för oss från Sverige för, för den här gången. Vi är Så, strax tillbaka precis. efter Och- reklamen. Och det här, vi tänker vi avslutar den här filmen här också så blir det en Norge-film nästa film tänker jag. Det kan det bli. Ja, Spännande. ja. Det har vi ju visat för. Norgefilmer. Ja, det finns massa Norge-filmer på vår kanal. Ja. Men vi får hoppas vi hittar på lite nytt nu. Ja då. Mest socialt blir det väl, men någonting ska vi väl få ihop till er också. Vi skulle kunna hitta på någonting. Ja. Ja. Så har ni gillat den här lilla sträckan av Sverige så får ni gärna lämna en tummen upp. Kommentera om ni har varit på platserna. Glöm inte att Göra det gratis jobbet. ja, Tryck på prenumerera-knappen. Det är så enkelt så. och vi blir så glada. Ja. Jätteglada blir vi. Perfekt. Ja, men då syns vi i Norge. Det gör vi. Hej då! Hallå.